I denna veckans blåljus om skottlossningen och rånet i Ängelholm. Ja, välkomna ska ni vara tillbaka till Blåljus som idag självklart handlar om rånet i Ängelholm. Med oss från Ängelholmspolisen har vi Anders Ekberg, välkommen hit. Tackar. Och Robert Dujmovic. Tack. Anders, du var ju där strax efter rånet i lördags. Hur har den här helgen varit för dig? Ja, jag vill inte påstå att den varit kaotisk, men den har varit intensiv. Jag blev som sagt uppringd strax efter det här rånet då, klockan 11 i lördags förmiddag. Begav mig till platsen och kom dit strax efter 12-tiden och möts då av en större avspärrning utanför den här guldsmedsbutiken. Ett stort antal poliser såklart som höll på med vittnesförhör. Vi har många vittnesförhör på plats. Det fanns ju mycket människor i rörelse den här lördagen. Det var ju en av årets stora fina första sommardagar. Strax innan det här rånet sker så hade vi haft marching band som hade paraderat förbi här på Storgatan och ett stort följe kring det och strax efter inträffade det här rånet. Mm. Som sagt, mycket poliser på plats och höll på med de arbetsuppgifterna som vi gör alltid efter en sån här stor händelse. Mm. Ja, vi ska backa bandet lite. Det är alltså det här som har hänt i Ängelholm i helgen. Det är lördags förmiddag och centrala Ängelholm är fullt av shoppingsugna människor. En musikparad spatserar ner för Storgatan och solen skiner. Snart ska tre personer vara skjutna och guldbutiken ska ha fått fem montrar krossade och en okänd mängd guld stulet. Ja, det kom tre män. Två män sprang in i butiken med vapen, pistoler av något slag. Föraren står utanför, motar bort folk runt omkring. De två brottslingarna inifrån butiken kommer utspringandes, skjuter två personer på vägen härifrån. Ja, jag funderar på, är det filminspelning? Men sen hörde jag någon ropa, polisen är på väg. Och bara någon sekund efter så kommer det här ut. Först en till kille, likadan, och en andra kille med ett par säckar. Och sen hörde jag motor starta. Och de kom iväg, tre stycken på en mopedliknande nerför Vattengatan. Och sköt under tiden de for iväg här. De tre rånarna på mopeden flyr in på Vattengatan, in bakom ICA Supermarkets parkering, upp på Nybrovägen och vidare upp på Havsbadsvägen. Sen hittas mopeden här på Sibirienvägen. Kvar på Storgatan är stämningen lamslagen. Tre personer har blivit skjutna. En blöder från magen, en annan från benet. En fjärde person lyckas precis undkomma en kula. Han du aldrig blir rädd? Jo, man blev väl mest rädd när kille framför en faller ner och blir skjuten i magen. Så då blev man lite rädd, men viktigast var väl att få kontakt med polisen och säga vad man har sett. Man mår rätt så dåligt av sånt här. Det är, man får en kraftig inre stress som inte är bra för oss. Det är... Men misstagen är många. Flera personer har filmat rånarna och bland annat fått med deras röster på band. Det finns övervakningsfilm och polisen kan förhöra runt 50 vittnen på plats. Fyra män grips sammanlagt. Alla kommer ursprungligen från Helsingborg och är mellan 23 och 26 år gamla. Nu är de alla släppta, men åklagaren har fortfarande stora förhoppningar om att lösa brottet. Det är därför viktigt med fler tips till polisen. Efter rånet går rykten om soft ägans, men hylsorna på platsen visar att skotten kommer från ett riktigt vapen. Rånarna ska ha skjutit åt flera håll. Enligt vittnen avlossades runt 5-6 skott. De som blev skjutna klarade sig från allvarligare skador. Men när rånarna tog beslutet att skjuta omkring sig gick de från att riskera 4 års fängelse för rån till att riskera upp till livstidsfängelse. Ja, Anders, 50 vittnen bara i helgen. Är det bra eller dåligt att ha så många vittnen? Det är alltid bra att få mycket vittnesuppgifter såklart. Sen är det ett pussel för oss att plocka ut godbitarna ur de här vittnesförhören och se och lägga pusslet så att säga. Vilken flyktväg har de här gärningsmännen haft?
Hur har man betett sig? Hur har de här skotten avlossats? Och men det kan inte fördröja utredningsarbetet att ni har så många att prata med? Det gör det ju såklart. Och vi får ju tillsätta ett stort antal utredare för detta. För vi har ju fortfarande en skyndsamhetsfaktor. Så att självklart vill vi jobba på så snabbt som möjligt. Men det kräver mycket när vi har så mycket ingående förhör direkt i början. Mm. Också en hel del video, mobilkameror som togs upp och filmades in videobilder. Som vi också går igenom. Och, det måste vara en stor fördel med det är en mycket stor fördel. Skickar vi tack till alla de människor som var så rådiga och kunde ge de här både förhören på plats och även då de här bilderna som man tog med sina kameror. Det är en stor vikt och framgång för oss. Mm. Ja, tre skjutna i Ängelholm, Robert, där du själv bor. Vad tänker du om det? Ja, jag som alla andra ängelholmare antar jag är ju faktiskt tagen av det här. Det är det allvarligaste som händer på Storgatan en lördag förmiddag annars. Det är att någon får punkteringen efter att ha snutt ett kexchoklad på konfektasken. Så det här är ju verkligen någonting extraordinärt och väldigt dramatiskt. Är det unikt eller är det vanligt att sånt här händer? Man skjuter vid rån? Ja, det är både och faktiskt. Hur konstigt det än låter. Det är, och inte ens i lilla stillsamma Ängelholm är det unikt att folk blir skjutna vid rån. Det är nu drygt 20 år sedan faktiskt en liknande historia hände på Stora Brännborn som det hette på den tiden. Mm. Men varför skjuter de, Anders? Ja, det är vår stora fråga att ta reda på här och nu. Det är så att säga skjutet utanför butiken och skjutet mot passerande människor som kommer där förbi. Och min uppfattning när jag är där i lördags är att vissa har uppfattat att det begås ett rån. Andra har nog inte varit riktigt medvetna om att detta sker. Och någon uppgift jag fick till mig var att de här smällarna kanske ingick i någon form av jippo kring det här marching band och så vidare. Men det är väl pengar man är ute efter, inte att skada människor? Nej, det är ju ett byte man är ute efter så att säga. Och, ja. Är det panik hos rånarna eller vad? Kan ju vara det, jag vill inte spekulera närmare i det, men någonting har ju utlöst att man skjuter så att säga. Och vi ska vara det är tragiskt nog att tre stycken blir skadade som de blir, men vi ska vara oerhört glada att det inte blev värre för det kunde gått riktigt illa detta. För det som man funderar lite över, det är ju, alltså det är ju lördag förmiddag, jättemycket folk. Varför väljer man en lördag förmiddag? Vi har ju varit på ett guldbutiksrån, jag och Robert, i Helsingborg som också var en lördag förmiddag. Varför väljer man den tiden? Jag är inte expert i brott på den sidan utan jag är expert på den andra sidan. Och det var min första fråga jag ställde mig, hur kan man begå ett rån en lördag förmiddag med så mycket vittnen och så mycket upptäcktsrisk? Är det för att man vill försvinna i folkmassan? Ja. Hade man kommit lite tidigare som sagt när den här stora paraden går förbi då hade man inte ens kommit fram till butiken. Då hade man fått lägga sig i kön. Ja, som sagt. Svårt att säga. Svårt att säga varför man väljer detta. Det kan ju bero på helt andra orsaker. Man är kanske desperat och måste begå det här brottet just den här dagen och så vidare. Vad tror du, Robert? Jag blir inte heller riktigt klok på det. Lördag förmiddag har ju alla de nackdelarna som Anders räknar upp här nu. Och kanske har man tänkt sig att det är färre poliser i Ängelholm en lördag förmiddag, men det är i så fall också en felkalkyl. Mm. Nej, jag kan inte få det till annat än att det är brister av större modell i planeringen av det här rånet. Och det är mycket, för att inte säga allt, som egentligen går fel för de här rånarna. Det är ju inte alls det här de har tänkt sig. Vad är det ni vill ha av allmänheten nu? Vi önskar ju såklart att de som har sett eller har iakttagelse eller andra tips och uppgifter att lämna till oss hör av sig till 114-14 här. Även om vi har ett gediget material så kan det alltid bli bättre. Så att är det någon så är det en uppmaning att höra av sig till oss. Mm. Ja, som sagt, är det någon som vet någonting, hör av er till 114-14 eller mejla oss på bladljus@24hd.se. Och med det så får vi sätta punkt för den här veckan så ses vi igen nästa vecka.